Game Gamer. Hejsan, min vän. Välkommen till savannen. Skriv ditt namn om du vill börja ett nytt spel. Eller välj ett spel som du redan har sparat. Klicka bestäm dig för vad du vill göra. Timon och Pumba väntar ju. Klicka här om du vill hjälpa Timon och Pumba med det uppdrag Simba har gett dem. Klicka här om du vill spela äventyrsspelen igen. Klicka på mig om du vill avsluta spelet. Men kom snart tillbaka. Timon och Pumba behöver dig. Klicka här om du vill hjälpa Timon och Pumba med det uppdrag Simba. Nu ska du välja svårighetsgrad. Här är den lätta vägen, kompis. Jopp, den här är rätt knepig. Det här är den lätta vägen, kompis. Vi sticker! Kigali, flyg över savannen och ta reda på var djuren från Simbas kungarike gömmer sig. Nu när Scar och hyenorna är borta behöver de inte vara rädda längre. Timon och Pumba kommer att hjälpa dem hem till Lejonriket. Timon och Pumba kan inte vara långt borta. Vi har gått i flera dagar nu och vi vet inte ens varför Simba bad oss att hälsa på Gosangoa. Ja, en sak vet jag åtminstone, Pumba. Vadå? Om den där gamla noshörningen Gosangoa ber oss att sitta barnvakt igen så tänker jag tvärnobba. Sitta barnvakt? Ha! Jag har större planer. Jag borde hjälpa Simba och styra Lejonriket. Men Timon, han kanske bara tänker ge oss ett pris eller så. Vadå för pris? Det var den dummaste idén någonsin. Men, jag vet. Han kanske tänker ge oss någon sorts pris. Men Timon! Tyst nu, Pumba. Vi har ett pris att hämta. Timon! Pumba! Äntligen är ni här! Simba har bett mig att anförtro er ett mycket viktigt uppdrag. Som ni vet flydde många djur från Lejonriket under Scars regim. Nu när hyenorna är borta vill Simba att ni hämtar hem de djuren igen. Det är inget litet jobb. Vi kommer att behöva hjälp! Man vill ju inte göra Simba besviken. Och hjälp ska ni få. Låt mig presentera er nya vän för er. Tillsammans kan ni tre ge er in i djungeln, hitta de försvunna djuren och sedan föra dem hem. Hej, jag heter Timon. Hejsan, jag heter Pumba. Välkommen. Vilket team, va? Jag har en del information som ni kan ha stor nytta av på ett äventyr, så lyssna noga. Ser ni krypen längst ner på skärmen? Ett litet mellanmål innan vi sticker. Nej, Pumba. De kommer att hjälpa er, och särskilt vår nya vän behöver hjälp under ert äventyr. Lyssna noga nu. Klicka på det gula krypet när du vill att jag ska hjälpa dig. Klicka på det röda krypet om du vill avsluta äventyret. Ser ni den stora stenen bakom mig?
Den är i själva verket en karta som visar var ni kan hitta alla djur som ni ska föra hem till Lejonriket. Jag ritade kartan med ledning av det fågeln Kigali berättade för mig om vad han såg när han flög över savannen. Rör pilen över stenen så får du se alla djur och veta vad de heter. Mamma krokodil, pappa krokodil och krokodilungarna. Familjen krokodil. Mimi Pooh, den lilla flodhästen. Kongo, den kaxiga elefanten. Rockande tja, popstjärnekameleonten. Han älskar att klä upp sig och dansa. En riktig festprisse. Gosi, den oerhört frågvisa grodan. Makuru Kesekse, den vresiga spindeln. Du måste vänta tills det blir mörkt innan du går till henne. Kasai, den egen kära ormen. Gosi, den oerhört frågvisa grodan. Gosi är ett lustigt namn på en groda. Var försiktig, Pumba. Grodor är rätt små. Akta så att du inte råkar mosa henne. Jajamän, Timon. Jag ska vara jätteförsiktig. Du, Timon, hur är det nu? Äter vi grodor? Tror inte det. Hur som helst vore det ingen vidare bra idé. Vad skulle Simba säga? Titta, den blomma där uppe. Vi plockar den. Vänta, vad tog lillgrodan vägen? Hon har väl gömt sig. En sån liten plutt som hon blir antagligen livrädd för, hur ska jag säga, din bastanta lekamen. Gosi! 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 Var är du? Vilka är ni? Berätta bara var du är, Gosi, så ska vi förklara allt sen. Säg först vilka ni är. Okej. Jag är surikaten Timon och det här är min bästaste bästis Pumba. Vi kommer med toppennyheter. Ja, du kan flytta hem till Lejonriket igen, för hyenorna är borta. Japp! Yep. Nu kan du kväka hela nätterna med de andra grodorna. Det vore gudomligt att få kväka och diskutera diverse ämnen med andra grodor. Men tyvärr kan jag inte för ögonblicket följa med. Först har jag ett viktigt problem att analysera. Och i förhandenvarande stund har jag ingen lösning. Detta beror dock icke på bristfällig reflektion. Jag har genomlyst problemet ur alla möjliga vinklar, men... Ja, vi fattar, men var är du? I termitstacken. I termitstacken? Ja, i termitstacken. Jag är fången i denna märkliga formation som ni rimligen måste förnimma. Och jag observerar såväl ankommande som avtågande termiter. Men jag måste medge att det finns brister i bekvämligheten. Jag börjar bli en aning trött på hela saken. Grodans fälla är surikatens paradis. Men hur som helst, hur hamnar du där inne från första början? Jag önskade erhålla en förstahandsupplevelse av termiternas livsstil. Och så fattade jag. Det må hända en löjeväckande situation, men termitdrottningen vägrar att släppa mig och säger att det ska lära mig att inte lägga näsan i blöt. Oroa dig inte! Vi ska hjälpa dig ut! Rör inte min termitstack! Och vem är du då? Kisangani, termitdrottningen. En ära, Ers Majestät! Rör inte min termitstack! Men vi måste befria Gosi! Det bästa sättet att befria Gosi är att fånga några termiter. Och sedan göra ett byte med Kisangani. Termiterna mot Gosi. De där småkrypen är rätt klipska. Men hur ska vi kunna fånga termiterna? Vår vän får fånga dem och du, Pumba, får förvara dem i munnen. Utan att äta upp dem. Du måste gå väldigt långsamt. Och vara väldigt försiktig också. Okej. På min signal fångar du termiterna och flyttar dem mot Pumbas mun. Klara? Kom igen. Klicka på en termit. Nu klickar du på Pumbas mun. Klara? Nu klickar du på Pumbas. Klicka på Pumbas mun. Klara? Klara? Pumba har ätit en termit! Klara?
slickade på Pumbas mun. Sluta blåsa in i min termitstack. Så där ja, nu räcker det med termiter. Du, Kisangani, befria Gosi så får du tillbaka dina lojala termitundersåtar. Här, ta tillbaka er gamla groda. Då får tillfället att råka. Och du, vad är du egentligen? En bitamrotta? Jag kan hoppa över ditt huvud och rulla med ögonen. Det har du aldrig sett någon göra, va? Kan du rulla med ögonen? Det är mycket imponerande. En sällsynt klang, ägd endast av 30 trillit och några trädödlor. Och kanske även av... Timon! Vet du, Pumba? Vi kanske äter grodor i alla fall. Men den här skulle antagligen vara rätt svårsmält. Gosi, jag bör nog berätta... Berätta vad? Hur ni två mötte varandra? Berätta allt. Vem är jag? I idelöra. Och jag älskar att samtala med olika djur. Visst är det väl underhållande? Om jag inte hade givits mig in i den här termitstacken skulle jag aldrig fått förmånen att prata med... Timon! Okej, kan du lyssna på mig en stund nu, Gosi? Vänta, Timon, låt mig försöka. Gosi, vi gillar verkligen att prata med dig. Men vi har hemskt bråttom. Du förstod ju att uppdrag från kung Simba och vi inte klarar än. Det var väldigt trevligt att möta dig, men plikten kallar och vi måste gå. Skss. Bravo, väl talat! Gratulerar! Jättebra! Ja visst, vi är savannens mästare! Ja, börja inte fira än. Ni har fortfarande 6 djur kvar att möta. Rockande tja, popstjärn i kameleonten. Han älskar att klä upp sig och dansa. En riktig festprisse. Pumba, hör du musik? Ja, du. Jag har hört att kameleonter är fritsamma små djur som mest sover. Jag tror inte att rockande tja har hört det riktigt. Oj, jag undrar vad han firar. Jo. Oh, bzz, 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 bzz. Yay! Yay, yay! Till och med insekterna hänger med i rytmen. Fortsätt utan mig du. Jag tror jag glömde mina dansklövar hemma. Hallå där, lillpysen med fettstylade pälsen, tja tja tja. Hit the groove, gör ett move. Har du ditt glomigt multifärgade backstagepass? Annars får du inte parta med savannens stjärna, rockande tja. Ut i världens popguru, swingo, mambo bingo. Du grabben, du råkar inte kunna några vanliga ord, för jag fattar inte ett enda av dem du nyss sa. Kan du skänka mig 3 underbart färggranna blommor så att partyt kan börja? Tyvärr har vi nog inte hittat dem riktigt än. Nähä, då är det ciao baby. Kom tillbaka med de 3 blommorna. Cha cha cha, hit the groove, gör ett move. Thanks for mambo, swingo. Sheesh. Men, herr rockande tja. Jag får en tydlig känsla av att det inte är någon idé att snacka med honom innan vi har 3 blommor. Klicka på symbolen som är ritad på trädet längst ner i vänstra hörnet. Gratulerar! Jättebra! Ja visst, vi är savannens mästare! Ja, börja inte fira än. Ni har fortfarande 6 djur kvar att möta. Kongo, den kaxiga elefanten. Okej, lyssna så ska jag förklara. Om ni inte redan har märkt det så är jag en surikat. Och surikater är inte så förtjusta i elefanter. Vi är lite för lättmosade. Oroa dig inte, Timon. Med lite hjälp av vår vän tar jag hand om Kongo. Jag kom på en grej. Har du hört den om de 12 elefanterna som gick fram till ett vattenhål? Tyvärr, Pumba. Vitsarna får vänta. Men Timon, han kanske har hört det. Hur som helst så var det 12 elefanter. Den första hette Hannibal, den andra... Pumba? Ja, ja, Timon, jag kommer. Det är visst de som har bråttom.
Hejsan, hallå där, Kongo min vän. Jag är inte din vän. Ta det lugnt, min tjockhudade kamrat. Simba låter hälsa att hyenorna är bortom nu så du kan komma tillbaka till lejonriket. Jag vill inte. Va? Men du kan ju leka med massor av andra elefantungar. Det är väl bra mycket festligare än att stanna här alldeles ensam. Va? Bra, då går vi. Du kan inte tvinga mig. Kanske inte, men det kan min kompis Pumba. Han är jättestark. Visst, Pumba? Starkare än jag. Det är fan att bevisa. Om han vinner kanske jag följer med er hem. Bra grabben, honom Pumba. Ska bli Timon. Vi duellerar på den här plattformen. Om jag förlorar följer jag med till Lejonriket. Bra, jag kan vara domare. En liten varning bara. Jag är oslagbar. Klicka på symbolerna runt Pumba för att visa honom vilken rörelse han ska göra. Men var försiktig. Den här elefanten är grym på att fightas. Mina damer och herrkryp. På min högra sida, elefanten Kongo. Och här till vänster, alla insekters och andra småkrypskräck. Bortsvinet Pumba! Ding! Matchen har börjat. Må bäste bortsvin vinna. Du har ju ett bra anfall. Använd det. Segrare är Pumba! Ding! Matchen är igång! Ännu en ny anfallsteknik. Använd den fort. Segrare är Pumba. Jag ska mosa dig som en komocka. Inte idag, lilla elefant. Ding. Matchen är igång. Du har vunnit en ny anfallsteknik. Nu börjar det hända grejer. Segrare i matchen är Pumba! Vilken match! Det var länge sedan jag hade så roligt. Jag ska bara packa mina grejer så sticker jag till Lejonriket sen. Tack! Dina tjejer? Nej, grejer! En gren, ett par stammar, några rötter och så. Jag som trodde han hade sina rötter i Lejonriket. Mycket! Bra. Fortsätt på det här sättet. Jag visste väl att jag kunde lita på dig. Mimi Po, den lilla flodhästen. Du Timon, hör du? Undrar vad det är? Det låter som gråten från en ung flodhäst. Åh, det måste vara Mimi Po. Hon låter jätteledsen. Hoppas det inte är något allvarligt. Skynda dig, vi måste se vad som händer. Men Mimi Po, varför gråter du? Vi har goda nyheter. Hyenorna har lämnat Lejonriket, så du och din syster kan återvända nu. Och i egenskap av nära personlig vän till kung Simba vet jag att han väntar på er. Nej! Jag hittar inte Sissi på. Vi försökte ta oss över floden tillsammans, men strömmen skilde oss åt och nu är jag vilse. Jag kan inte gå till Lejonriket utan henne. Oroa dig inte, Mimi Po. Vi hjälper dig att hitta din syster. Det lovar jag dyrt och svinligt. Vi följer bara floden tills vi hittar henne. Svinligt? Vad snälla ni är. Vi måste vara försiktiga. Floden är full av fisk som blåser farliga bubblor och strömmarna är jättestarka. Ja, Pumba. Jag tror det är dags för dig att plocka fram ditt ultrahemliga, hemliga vapen. Det borde vara perfekt under vattnet mot fientliga fiskar. Eller hur? Japp, japp, japp. Perfekt. Hur är det med dig då, Timon? Hur beredd som helst. Du ser, Mimi Po, vi är världsmästare på illastinkande gaser.
Med oss har du ingenting att frukta under vattnet. Du råkar inte ha något hemligt vapen undanstoppat någonstans själv. Nej, allt jag kan göra är virvelströmmar. Virvelströmmar? Ja, ungefär som en propeller. En propeller? Ja, du vet, en propeller. Ibland är det praktiskt att kunna göra virvelströmmar. Det skrämmer iväg de där slämmiga fiskarna. Och du, kära vän, bör lyssna noga på krypen. För under vattnet kan vi inte prata med dig. Är alla klara? Okej, då kör vi! Klicka på den som du vill ska simma först. Timon, Pumba eller Mimi Poo. Klicka på figuren längst fram om du vill använda gas eller virvelströmmar. Se upp för fiskarna och deras otäcka bubblor. Akta! Spela med honom just nu. Frisk luft! Underbart! Det är för svårt. Vi hittar aldrig Sissi på. Det är klart vi gör. Jag menar, vi har ju hjälp av vår kompis här. Kom igen nu, ge inte upp! Akta! Du kan inte spela med honom just nu. Akta! Akta! Sparat den där. Det gör inget, Timon. Sånt händer mig hela tiden. Tror ni att det dröjer länge innan vi hittar Sissi på? Nej, mina otroligt känsliga surikatinstinkter säger mig att vi är väldigt nära. Kom! Akta! Timon är träffad. Du kan inte spela med honom just nu. Träffad. Du kan inte spela med honom just nu. Bakom ismuren. Skjut några bubblor mot muren så rasar den och hon blir fri. Bra! Bra gjort! Tack vare dig kan Mimi Poo och Sissi Poo återvända till lejonriket. Ja, det här går ju hur bra som helst. Jag skulle gärna ha följt med dig, men man är ju inte så ung längre. Du, Timon, tror du att vi kan ta en matrast nu eftersom vi varit så duktiga? Absolut, min grisiga vän. Och jag ser några kryp som skulle passa bra som lunch. Ja, låt insekterna vara och glöm era magar en stund. Ni har fortfarande jobb kvar. Mamma krokodil, pappa krokodil och krokodilungarna. Familjen krokodil. Snälla Timon,
Lova att du är försiktig där bland krokodilerna. Oroa dig inte, Pumba. Jag har hört att pappa krokodil faktiskt är en väldigt hygglig prick. Innan han träffar mamma krokodil var han sergeant i reptilarmén. Som typ hugg 2, 3, 4, hugg 2, 3, 4. Hugg 2, 3, 4, hugg 2, 3, 4. Halt! Åh, ser du den vackra blomman där uppe? Jag tycker du ska plocka den. Avdelning halt, pojkar. Vad gör ni här? Hejsan, pappa krokodil. Simba sa att du har tagit hand om en krokodillunge i väntan på att den tryggt ska kunna återvända till lejonriket. Vi har goda nyheter. Hygienerna är borta, så nu är det fritt fram. Bekräfta alltså. Via den officiella luftburna sändaren har fågeln Kigali informerat mig om att ni var på väg för att hjälpa mig lösa ett mindre familjeproblem. Vad är det för slags problem? Förut bestod min familjebataljon av 4 krokodilungar. Men nu är de 5. Och jag vet inte vem som inte hör dit. Menar du att du inte kan skilja ungen du tagit hand om från dina egna? Svar ja. Och när du ser de små illbattingarna kommer du förstå varför. Identifiera nykomlingen så för jag Mars pannkaka honom tillbaka till familjen i Lejonriket. Om ni tror att ni kan alltså. Annars försvinn. Utgå! Lugn bara! Vi hjälper dig att peka ut honom! Varför pratar jag så här? Timon och Pumba, till er tjänst! Mycket bra! Steg 1, jag behöver en frivillig som kan bevisa att ni verkligen kan ta er till vår hemliga sjö. En av er måste dyka, precis som jag. Frivillig, ett steg framåt. Tillåt mig! Beredd, min bästa hamster? Inte för att vara petig, men jag är en surikat. Klicka på symbolerna runt Timon för att få honom att röra sig precis som pappa krokodil när de dyker. Okej, sergeant, jag är redo! Vi börjar med ett enkelt dyk. Låg höjd, 4 varianter, ska utföras 3 gånger. Hjälp Timon att härma pappa krokodil. Klicka på rätt symbol. Lyckas med 2 simhopp till för att nå nästa nivå. Inte illa! Bara ett lyckat simhopp till för att nå nästa nivå. Bra jobbat! Och nu, medelhögt. 6 varianter. Ska utföras 3 gånger. Du ska lyckas med 2 simhopp till för att nå nästa nivå. Inte illa! Yeah.
Bara ett lyckat simhopp till för att nå nästa nivå. Inte illa! Och nu, maximal höjd. 8 varianter. Ska utföras 3 gånger. Sen får du komma till krokodilernas hemliga sjö. Inte illa! För att komma till krokodilernas hemliga sjö behöver du bara ett simhopp till. Bra jobbat! Jaha, pappa krokodil, äntligen är du här. Och vilka är det du har med dig? Mamma krokodil, de av våra vänner som just nu är närvarande ska hjälpa oss att avgöra vilken av ungarna som inte är vår. Så att jag kan föra hem honom till hans riktiga familj. Åh, jag skulle gärna behålla honom här. Jag älskar honom lika mycket som mina egna ungar. Men jag antar att hans riktiga familj saknar honom. Får jag presentera min familjebataljon? Mamma krokodil och krokodilungarna. Och så säger folk att jag är lik min familj. Mamma krokodil har en strålande idé. För att avgöra vilken unge som inte är vår kan vi leka 4 lekar. Ett litet tips. Håll reda på vem som vinner varje minilek. Och gör gärna anteckningar under tiden om vilken unge du misstänker hör till en annan familj. Först säger mamma krokodil och jag 2 meningar. Sedan ska
ska ungarna, en efter en, försöka upprepa dem. Våra ungar har mycket bra minne, så den som gör minst antal misstag måste vara en av våra. Lyssna noga och klicka på varje unge som säger rätt. Atta, atta. Uga, uga. Atta, atta, uga, uga. Har du koll på vilken unge som var bäst på leken? Oj, det här var svårare än jag trodde. Vi går vidare till mamma krokodils andra minilek. Våra älskade ungar gillar inte att härma sina syskon. Så den som härmar de andra minst är definitivt en av våra. Glid med pilen över krokodilungarna. Klicka på de ungar som gör samma rörelse. Bra gjort! Kom ihåg vilken unge som härmade de andra allra minst. Jag är lite förvirrad. Hur är det med dig? Pumba, låt vår vän koncentrera sig nu. Redo för den tredje leken? Sätt fart! Våra ungar är fulla av energi och älskar att ha kul. Den unge som hoppar högst och fortsätter att hoppa längst måste vara en av våra. Rör pilen över krokodilungarna. Då kittlar du dem och de blir sugna på att ha skoj. Glid med pilen över alla ungarna. Försök komma ihåg vilken unge som hoppade högst. Lidiga, det räcker med skoj nu. Försök komma ihåg vilken unge som hoppade högst och längst. Timon, jag får en huvudvärk av det här. Jag med, Pumba. Jag med. Nu tar vi sista leken som ska hjälpa oss att skilja på ungarna. Lyssna noga. Våra ungar är mycket väl uppfostrade. Jag ska be dem vara stilla. Den som rör sig minst måste vara en av våra. Stilla nu, barn. Så fort du ser en unge röra sig, klickar du på den så att den lugnar ner sig. Rast och vila, barn. Minns du vilken unge som var mest väluppfostrad? Det här börjar bli rätt knepigt. Ingen fara, Pumba. Vår vän har fullständig koll på det här, eller hur? Tänk efter nu och klicka sedan. Ja, nu är det han. Jag misstänkte det själv, men var aldrig riktigt säker. Du klarar det. Tack vare dig kan pappa krokodil föra hem ungen till hans rätta familj. Tack, kära vänner. Kom tillbaka när ni vill. Jag lagar min specialitet. Träsksoppa kryddad med dammdy. Ja, du sköter dig fantastiskt bra. Fortsätt så bara. Men hallå, vi då? Har inte vi förtjänat lite beröm? Eller några småkryp och knapra på? Tyst med er nu. Sluta pladdra bakom ryggen på mig. Och hjälp vår vän att hämta hem det femte djuret istället. Psst. Bryr dig inte om gossan Goa. Han är bara lite grinig för att han inte kan hänga med på våra äventyr. Visst, men vad ska vi nu då? Kasai, den egen kära ormen. Försiktigt, Timon! Den där Kasai kan vara farlig! Det är ingen att vara skraj för. Vår vän här är ormexpert. Pumba, vad är det, Pumba? Fryser du eller något? Har du frossa? Timon, jag mår inget vidare. Jag måste nog gå och gömma mig. Jag menar, lägga mig. Gör det, min gasfyllda vän. Se bara till att det inte blåser hitåt. Tack, Timon! Den där busken ser ut som ett bra gömställe. Jag menar, viloplats. Stackarn, han är fett skrämd. Du, Pumba, det är jättefint här! Jag menar, hejsan, Kasai! Vi kommer med ett litet meddelande från Simba. Hyenorna har lämnat lejonriket. Du kan komma hem igen. Hemlandets vilda skönhet kallar på dig.
Jag återvänder gärna. Här omkring är det brist på vackra saker. Vad väntar du på? Kom så sticker vi. Jag är inte stark nog. Jag har inte ätit på flera dagar. Jag klättrade upp i trädet för att leta efter vackra blad. Men nu är jag för svag för att ta mig ner. Jag är hemskt hungrig. Jaha, finns det något jag kan göra? Du kanske vill ha några smaskiga kryp, va? Nej, jag skulle föredra lite frukt. Det ligger några på marken där, precis bredvid dig. Varför sa du inte det direkt? Du måste pricka med minst 7 frukter. Oh, kolla på blomman där uppe. Oh, den plockar vi. Man vet aldrig när man får nytta av såna. Vill du... Ja, ja! Vill du start fortsätta spelet? Kasta hit frukterna från den andra högen. Okej, nu börjar det bli komplicerat. Mitt Adamsäpple. Mums, min favoritfrukt. Mitt i prick. Här har du. Mitt i mums, min favoritfrukt. Här har du. Min favoritfrukt. Vi klarar det! Mums, Filibaba. Nu saknas det bara en dessert. Vi går över till den där frukthögen. Den längst bort. Oj, den här frukten väger mer än Pumba. Vill du... Ja! Ja! Vill du... Fortsätta spelet. Klicka på Timon så han får lite extra energi. Lycka på Timon! Lycka på Timon! Mitt i prick!
Vi är de bästa fruktkastarna på savannen. Vill du spara ditt spel? Gratulerar! Jag visste att du skulle klara det. Ja, du vet, Gossan Goa, succé är bara förnamnet. Ja, jag har förstått det. Men stick iväg nu, det är andra djur som väntar. Rockande tja, popstjärn i kameleonten. Han älskar att klä upp sig och dansa. En riktig festprisse. Pumba, hör du musik? Ja, du. Jag har hört att kameleonter är fritsamma små djur som mest sover. Jag tror inte att Rockande Tja har hört det riktigt. Oj, jag undrar vad han firar. Jo. Oh, bzz, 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 bzz. Yay! Yeah, yay! Till och med insekterna hänger med i rytmen. Fortsätt utan mig du. Jag tror jag glömde mina dansklövar hemma. Hallå där, lillpyse med fettstylade pälsen, tja tja tja. Hit the groove, gör ett move. Har du ditt blommigt multifärgade backstagepass? Annars får du inte parta med savannens stjärna, Rockande Tja. Ät världens popguru, swingo, mambo bingo. Du grabben, du råkar inte kunna några vanliga ord, för jag fattar inte ett enda av dem du nyss sa. Kan du skänka mig 3 underbart färggranna blommor så att partyt kan börja? Hallå, vår vän har dem. Där är de. 1, 2 och 3. Underbart. Lysande, typ. Lysande. Och känn, luften är full av rytmer. 1, 2, 3. Nu börjar partyt. Vänta, det är något jag måste berätta. Senare, baby. Senare. Nu ska vi ha kul. Nej, lyssna. Swingo, mambo, bingo. Förlåt. Vad var det? Det var bara Pumba, min bästaste bästis. Det händer hela tiden. Hur som helst, vi är här för att berätta att du kan komma hem till Lejonriket. Hyenorna är borta. Hej, jag vill inte hem till Lejonriket. Tja, tja, tja. Nu är jag i landet där djuren vet hur man partajar dygnet runt. Ja, men här är du helt ensam. Hemma kan du ha mycket större fester med mycket mer gäster. Vad säger du? Partaj? Där hundratals djur dansar tillsammans med mig? Ja visst, tusentals rent av. Okej, bevisa bara först att du har swing i benen så följer jag med. Låt partiet börja! Pumba, en hjälpande hand? Eller klöv kanske? Tyvärr Timon, jag är inte riktigt klar med maten. Okej, först måste du klä ut dig. Det blir hyperkul. Säkert? Ja, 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 ja. Börja med att klä ut dig till ett träd. Hitta träddräktens 2 delar och klicka på dem. Vi är här för att ha kul. Klicka på dräktens 2 delar. Och nu klär du ut dig till en surikat från Söderhavet som kommer hem ifrån en fisketur och gör sig klar att partaja med sina kompisar. Oh, hej och ho, oh la la. Nu är det rätt. Va? Oh, hej och ho, oh la la. Nu är det rätt. Va? Vadå? Vad är det? Lätt för dig att skratta. Det är inte du som spökar ut dig. Jag vill ha mer kul. Jag behöver fler dräkter. Hitta en blomma till. 2 frukter. 2 lerhögar. Och 2 blad. Och var tror du att vi ska hitta allt det där? Häromdagen när jag dansade kom en hiphopvind och chansade. Den blåste kläder som en cyklon till en stor sjö en bit härifrån. Yeah. Okej, jag fattar. Pumba, kan du ta en paus och leta efter Rockande Tjas andra dräkter i den stora sjön där borta? Tackar. Timon, jag har ju redan badat i år. Snälla Pumba,
Du får en bärfis. Jag är på väg. Åh, det här var ju riktigt skönt. Jag ska bara skrubba klövarna. Sådär, nu är jag klar. Du ska hitta en blomma, två blad, två lerhögar och två frukter. Okej, just det. Ett ögonblick bara. Använd pilen för att visa Pumba vart han ska. Pumba rör sig snabbare om du klickar på musen hela tiden. Där har vi första delen till dräkt. Jag tog det! Du vad? Jag tog det! Nu har du... Jag tog det! Tre saker till så är du klar. Åh nej! En del av dräkten! Hörru, du kanske kunde vara lite försiktigare. Pumba ser tunga ut, men han får rätt mycket spö. Jag tog det! Du är nöjd! Katten också! Jag tog det! Du är nästan färdig! Bara... Jag tog det! Fortsätt! Bara en sak kvar nu. Jag tog det! Sådär ja! Nu har vi allihop! Vi har hittat alla delarna, Timon! Svinbra! Vi kommer ha jättekul med de nya dräkterna! Cha-cha-cha, hit the groove, gör ett move! Gästa! Till att börja med ska du klä ut dig till... blad! Till att börja med ska du klä ut dig till... blad! Varning! Oätlig växt. Varna alla savannens djur om att... Är du säker på att det är en bladdräkt? Du kanske ska försöka igen. Klä ut dig till en blommig surikat. Kolla in blommorna, sniffa in den ljuva blomdoften. Okej, nu ska du klä ut dig till en surikatspion på hemligt uppdrag i ananasens och gravans land. Vet du, jag tror inte det här är riktigt rätt. Bravo! Du är så bananig att du skulle försvinna helt i en fruktkorg. Och nu är det dags för den mest överdådiga, mest storslagna, mest magnifika dräkten i världen. En dräkt värdig surikaten Bob, prinsen av tropiska fjästor. Jag heter inte Bob, jag heter Timon. Surikaten Bob är ett bättre partajnamn. Nu tar vi och fortsätter swingo bingo dingo. Klä ut dig till ratatatata. Klä ut dig till ratatata. En lerhög. Precis när jag trodde att det inte kunde bli mer förnedrande. Jo då. Och klats och klats och klits klats klats. Wahahaha. Sluta fnissa, Pumba. Det här börjar bli en aning pinsamt. Bravo! Du har bevisat att du har sinne för humor. Man måste ha humor när man partajar. Okej, släng bort den där leran nu. Nu ska du bevisa att du har lika bra taktkänsla som jag. Tja, tja, tja! Lyssna noga på reglerna. Det här är ett enkelt spel, men du måste vara snabb. Ser du raden av bubblor bredvid rockande tja? Varje gång en bubbla brister visas en bild. Hitta samma bild i Timons bubbelrad och klicka på den så snabbt du kan. På det viset kan Timon härma rockande tja. Blommorna på marken visar hur mycket tid du har kvar innan du måste klicka på rätt bubbla vid Timon. Okej, rockande tja. Jag är redo. Musik!
Fantastiskt! Du kan partaja du, eller hur? Okej, hip hop, full fart framåt! Strålande! Gör det igen! Bravo, Swingo Bingo! Du är det tropiska partajets kung! Om alla är så här roliga i Lejonriket så hänger jag med hem direkt! Jag är dödstrött, slutkörd, utmattad, nere för räkning! Du fattar. Vill du... Ja! Ja! Fortsätta spelet? Makuru Kesexe, den vresiga spindeln. För att få med henne hem till Lejonriket måste du vara väldigt listig och knycka all hennes mat. Shh! Vad är det? Kan du inte gå lite tystare? Om vi låter för mycket kan vi väcka Makuru Kesexe. Vi är inte rädda för småkryp, så länge de är ätliga. Men vårt jobb är att övertala Makuru Kesexe att följa med oss hem till Lejonriket. Inte att störa henne så hon blir sur. Okej. Men varför pratar du då så högt, Timon? Inget lättar upp stämningen som ett litet skämt. Jag känner dig på min fot. Hör du? Det är Makuru Kesexe. Hon sover. Kolla på henne. Hon är enorm. Timon, hur ska vi göra för att övertala henne att följa med oss? Tja, Gossan Goa sa att vi skulle vara listiga. Om vi tar all hennes mat blir hon hungrig. Och då följer hon säkert med oss frivilligt. Om vi bara hade lite ljus också. Det finns eldflugor där borta. Massor av eldflugor bakom den stora stenmumlingen. Massor av ljus. Hörde du? Vi måste gå över stocken och kolla vad som finns på andra sidan. Den här stocken. Den här. Just den. Timon. Tänk om inte stocken gillar min rundhylta figur. Tänk bara lätta tankar, min massiva vän. Bra idé. Jag kan tänka på sötas på fjärilar. Ja, fjärilar och myggor som fladdrar omkring vid horisonten. Pumba, var tyst.
Men du, jag ser inga eldflugor. Tyst nu, här är stenbumlingen. Jag kollar bakom den om det finns några ljushuvud där. Hurra! Kom Pumpa, middagen är serverad. Det satt bra det. Du Timo, jag ser mer ljus där borta. Kolla Timo, fler eldflugor. Ja, nej. Vi får inte äta upp dem, Pumba. Vi måste ta med oss dem tillbaka till Makuruk 6:s gömställe. Åh, jag vet. Jag stoppar dem i munnen. Är du inte hungrig längre då? Nej då, Timon. Jag får inte ner en bit till. Men om vi stoppar eldflugorna i min mun så tappar jag inte bort dem på vägen. Det där har jag hört förut. Se bara till att inte svälja dem, okej? Okay? Jag lovar! Nå, hur många behöver vi? Du måste fånga 10 för att få tillräckligt mycket ljus. Ditt jobb är att fånga eldflugorna och stoppa dem i Pumbas mun. Var mycket försiktig när du stoppar eldflugorna i Pumbas mun. För om någon av dem nuddar honom börjar han fnissa. Han är jättekittlig. Sätt din pil mot en eldfluga. Då söver du den. Sen drar du eldflugan till Pumbas mun. Håll din pil mot eldflugan. Så söver du den. Perfekt. Det var ett. Bara 9 eldflugor kvar att fånga. Perfekt. Sådär. Bara 8 eldflugor kvar att fånga. Perfekt. Kom igen, du klarar det. Kom igen, du klarar det. Perfekt. Det var 4. Bara 6 stycken kvar. Perfekt. Jättebra. Nu har vi hälften. Bara 5 kvar. På 4 eldflugor till och sen är vi klara. Kom igen, du klarar det. Perfekt. Det behövs bara 3 till. Nästan färdig. Kom igen, du klarar det. Kom igen, du klarar det. Perfekt. Där satt den. Nu har vi alla. Kom igen, nu måste vi tillbaka till Makuruke 6:s bo. Du Pumba, vad har du gjort? Svalt månen. Jag har hört talas om ljuskover, men det här är larvigt. Jag garvar. Okej, nu ska vi göra som Gossan Goa sa och befria alla eldflugor som fastnat i Makuruke 6:s nät. För när hennes mat tar slut här måste hon följa med till Lejonriket. Klicka på Pumba så lyser din pil upp. För den sedan över en kokong och klicka flera gånger så befrias eldflugorna. Nu klickar du på en av eldflugekokongerna i spindelnätet.
Ja, du fick en. Härligt, det var en. Ja, du fick en. Och det var två. Bara tre kvar att befria. Ja, du fick en. Nästan färdigt. Befria två eldflugor till så är du klar sen. Ja, du fick en. Bara en kvar att befria. Ja, du fick en. Du klarar det, du klarar det. Alla eldflugor är befriade. Fria! Skönt att kunna prata igen. Jag höll munnen så hårt stängd att käkarna domnade. Mina eldflugor, min mat. Oj, jag har ingen aning om vart din mat tagit vägen. Men nu är det väl lika bra att du följer med hem till lejonriket. Ja, du kanske har rätt. Och eldflugorna är ändå lite skintorra här i kring. Men du vet, i lejonriket där är de feta och saftiga. Eller hur, Pumba? Ja, visst, Timon. Och de har en ljuvlig söt eftersmak också. Vill du spara ditt spel? Ja! Bravo, mina vänner! Simba kommer att bli mycket stolt över det. Tack så mycket. Utan dig hade vi aldrig klarat det. Kom tillbaka och hälsa på när du vill. Du är alltid välkommen till Simbas rike. Vi hade jättekul. Hör av dig någon gång. Ja, och kom snart tillbaka. Åh, vad synd att du inte kan hänga med oss. Vi som tänkte festa på knapriga kryp och saftiga sniglar till din ära. Oj, Timo. Nu får vi nog äta upp allting själva. Åh, det skulle vi aldrig göra. Plocka fram haklapparna, Pumba. Nej, vi sparar dem till nästa gång vi ses. Visst, Pumba? Åh, visst. Till nästa gång, då blir det stora, saftiga kryp till alla. Men tills dess, kom ihåg vårt motto. Hakuna Matata! Du, Pumba, gamle vän. Varför ser du så dyster ut? Ja, vårt äventyr är nästan slut. Stämmer. Men vi hade mycket kul. Alla tre! Och vi har massor av roliga minnen. Det var rätt, Timon. Vår vän var jätteduktig. Bara tanken på alla hopplösa uppdrag som vi aldrig hade klarat utan vår vän. Ja, men allt slitet har gjort mig vrålhungrig. Nej, nej. Vi har knappt ätit ett dugg. Jora, nu är kurrade rejält i magen. Ja, hallå. Jo, du. Det är nog inte din mage, Timon. Det låter som någon ropar på oss. Tjena, Bob, min vän. Inte det där din vän rockade sa. Åh, nej, inte han. Mambo bingo, mina vänner. Kom igen, följ med mig. Följ med rockande tja. Kom nu, vi har en mega fiesta på gång. Timon, det där var ingen inbjudan man kan tacka nej till. Och dessutom finns det kanske en massa goda kryp där. Okej, men jag säger det direkt. Det finns absolut inte en chans att jag klär ut mig i alla hans löjliga dräkter och dansar och... Juhu! Swingo! Kör hårt nu, Bob! Jag heter inte Bob! Bravo, Timon! Bravo! Bra! Bra! Bravo, mina vänner! Simba är mycket stolt över er. Du har lyckats få alla savannens djur tillbaka till lejonriket. Bravo! Simba är mycket stolt över dig. Som pris får du äran att spela fyra spel som bara de allra bästa i djungeln har tillgång till. Klicka här om du vill spela äventyrsspelen igen. Klicka på den här symbolen så får du se de fyra spel jag har lagt undan åt dig. Nu ska du välja svårighetsgrad. Det här är den lätta vägen, kompis. Vi sticker! Hjälp! Timon! Visa Pumba vägen med pilen och hjälp honom att komma över rockande kameleontens sjö så snabbt som möjligt.
spela fort och bra om du vill hamna på insektsprispallen. Skriv ditt namn. Guldinsekt, gratulerar! Klicka på den här bilden så fyller den hela din skärm. Sedan kan du skriva ut den. Klicka på den här symbolen om du vill välja. Visa pum. Spela fort och bra om du vill hamna på insektsprispallen. Skriv ditt namn. Guldinsekt, gratulerar! Timo. Spela fort och bra om du vill hamna på insektsprispallen. Inte så fort. Inte så fort. Inte så fort. Gratulerar! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Bronsinsekt, bra! Du hör till de tre bästa! Timon väntar på att du ska hjälpa honom förbereda en insektsfest. Sikta på insekterna med pilen så att Timon kan kasta frukter på dem. Om du ser en grön insekt, sikta noga. För träffar du honom lockar han hit andra insekter. Men kasta inga frukter på de fina fjärilarna. Gör du det förlorar du speltid. Kom igen! Kasta frukter på insekterna! Akta inte på fjärilarna! Hopp!
gratulera. Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Guldinsekt gratulerar. Hjälp. Sikta på insekterna med pilen så att Timon kan kasta frukter på dem. Om du ser en grön insekt, sikta noga. För träffar du honom lockar han hit andra insekter. Men kasta inga frukter på de fina fjärilarna. Gör du det, förlorar du speltid. Kom igen, kasta frukter på insekterna. Akta inte på fjärilarna! Och klicka på symbolen. Guldinsekt gratulerar! Sikta på insekterna med pilen så att Timon kan kasta frukter på dem. Om du ser en grön insekt, sikta noga. För träffar du honom lockar han hit andra insekter. Men kasta inga frukter på de fina fjärilarna. Gör du det, förlorar du speltid. Kom igen, kasta frukter på insekterna. Akta inte på fjärilarna. Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Guldinsekt gratulerar! Timon och Pumba behöver din hjälp med att snabbt komma upp för Sissipos flod.
Styr Timon och Pumba så långt upp för floden som du kan. Undvik de farliga fiskarna. Timon och Pumba simmar uppåt om du klickar på musen. Och nedåt om du slutar klicka. Om du styr dem nära en stor bubbla är de skyddade. Om du styr dem nära de små bubblorna kan de hindra fiskarna från att störa dem. Om en av dina vänner träffas av en fisk, fortsätt spela med den andra. Kss, kss. Se upp för fisk! Kss, kss. Akta! Kss, kss. Akta! Aj! Akta! Kss, kss, ax, kss, akta! Kss, kss, akta! Gratulerar! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Styr Timon och Pumba så långt upp för floden som du kan. Se upp för fiskarna och deras otäcka bubblor. Akta! Akta! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Bronsinsekt, bra! Du hör till de tre bästa. Hjälp! Timon upp. Klicka på eldflugans kokong längst upp till vänster så börjar spelet. Gratulerar! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Guldinsekt! Gratulerar! Yeah. Klicka på eldflugans kokong längst upp till vänster så börjar spelet. Åh, du kom åt en tråd i Makuro Kusekises nät. Vilken otur! Mm.
Gratulerar! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Silverinsekt! Jättebra! Klicka på eldflugans kokong längst upp till vänster så börjar spelet. Gratulerar! Skriv ditt namn och klicka på symbolen. Bronsinsekt, bra! Du hör till de tre bästa! Timon och Pumba. Superbra! Superbra! Wow! Strålande! Strålande! Wow! Wow! Superbra! Strålande! Klicka på den här symbolen om du...